anropar Buzz Lightyear! Galaxens största hjälte! Skicklig, modig och alltid vaksam! Han slänger sig in i händelser och rusar till undsättning. Hans ständiga uppdrag är att beskydda universum från ondskans mörka krafter. Det här är berättelsen om Buzz Lightyear, rymdjägare. Och vidare! Det där repar nog lacken. Håll i nu! Vilka plastmagi israr! Åh, läckert! Oh, ja, dra mig plåten. Säker död! Bas! Nödsignalen, den kommer från planeten! Vad den ser ut! Hur kan någon ens vilja försöka landa där? Jag vet inte, Turbo. Men det är vårt jobb att få dem därifrån. Okej, är det verkligen specificerat eller är det din tolkning? Var på er vakt. Geistrarna kan explodera när som helst. Kom ihåg, först kommer bubblan, sen sprutet. Fattar ni? Bra, okej. Nu ställer vi oss i vår nödräddningsformation. Delta, Tango, Proton, Fatboy. Framåt! Först bubblan och... Ja, Delta eller Tango. Ja, jag tror jag anar vem Fatboy är. Är någon här i fara? Nej, ingen här. Mitt jobb är klart. Åh, hej Axel! Tjena, läget? Toppen, förutom tiden när jag höll på att ruttna bort i fängelset. Ja, du vet inte ruttna, du kunde ha tränat, läst juridik, spelat lite basket på gården. Planerat en hämnd mot dig? Ja, jag tror inte fängelset sanktionerar sånt. Vet du vad som uppfyllde mina tankar när jag var inlåst, din lilla nörd? Ja, det är faktum att chokladkakor fungerar som pengar i fängelset. Fel! Jag tänkte på varför de deaktiverade mig men gjorde dig till soldat. Ja, det är knivet. Alltså, det håller mig vaken om nätterna. Jag har studerat ditt schema. Det finns en del som gör dig annorlunda och bättre. Din omegaklass FLM. FLM? Ah, jag vet inte ens vad det är. Det vet väl inte jag heller. Men det är det enda som de gav till dig men inte gav till mig. Menar du det? FLM. Vad tror du att det står för? Vår betänder! Exakt. Men sitt still då! Du kommer inte att känna någonting, hörru. Förutom den torterande smärtan. Svaret är enkelt, defekto. Först kommer bubblan, sen kommer en smälla. Gå och lek bland vanellenbältena. XR! XR, vi blev oroliga och... Vadå? Är gylfläppen? Robot, bra! Vad menar ni med bra? Inga skador. Ingen skada? Vilket av era tre ögon missade det gapade hålet i bröstet? Såja, XR. Kyl ner plåtlådan lite nu. Den här saken. Den kallas FLM. Den kan lätt bytas ut, va? Eller hur? Okej, så den kan inte bytas ut. Det är väl inte så viktigt? Jag menar, vad gör den där prylen egentligen?
Soldat, lugna ner dig. Ja, det är lätt för dig att säga, va? Men vi har inte fått in vilket del utrymmen i mig. Exakt, jag vet vad du känner, men... Du vet inte vad jag känner. Det gör ingen. Det finns inte en enda levande själ som möjligen kan förstå vad som pågår inom mig just nu. Förutom henne. Fyll på hela tiden, Cosmo. 10-40 olja. Det räcker med olja för dig nu, soldat. Ja! Varför vill du bli genomsmord 15 minuter innan vi startar? Visst, jag på patrullfin. Du, kaptenen där, förlåt att jag misstag krossa stjärnkommandot. Nej, tack, skeppen. Jag är slut. Vad snackar du om? Försöker du slingra dig? Alla vet att jag inte är någonting utan min FLM. Ja, hör på, XR. Bara för att din FLM är... BIS! När något dåligt händer, bra soldater, så sitter de inte bara där. De gör något åt det, visst? Visst! Och det betyder att man tar sig själv i kragen och börjar jobba, va? Visst? Visst! Ja, jag ska gå ut till skeppet och inventera lasten. Ja. Gör det, du. Stackarn, vi bör nu hålla ett öga på honom. Ja, det här kan ha tagit hårdare än vi först trodde. Ja, ni två fattar inte så mycket, eller hur? En sak som jag vet, och jag vet många saker, är hur en soldat reagerar på motgångar. Ah, Bas? Jag försäkrar att XR kommer att repa sig igen. Han är inte typen som springer ifrån problemen. Bas? Han är bakom. Han kanske verkar bakom nu, visst. Vem skulle inte det med en sån hård smäll? Men det är något i hans ögon som säger: jag ger inte upp. Jag anhåller om att få snurra ett huvud i rätt riktning, chefen! Heliga värmestrålar från Trixus 5. Hur kunde jag låta honom försvinna så där? Var inte så hård mot dig själv, Bas. XR är förvirrad. Han kanske vill vara för sig själv ett litet tag. Ja, jag är säker på att han bara vill hitta en fridfull plats i rymden och vara ensam med sina tankar. Jag är väl fin, raketgraven! Wow, skitigt men imponerande. Om jag vore en FLM-reservdel, vad skulle jag vara? Eller vad skulle jag vara? Mitt fel. Hörru, akta dig, stinkrobot. XR. Grabben, visste inte att det var du. Var det Buzz? Krumford Lorak, ja. Det är svårt att tro det, men jag är glad att träffa dig. Jag behöver information. Visst, cool. Ja, cool, det måste problemas. Men var det Buzz? Jag vet inte. Alltså, säger du det? Ja, alltså jag måste hitta någon som säljer ovanliga reservdelar till robotar. Ja. Det finns en kille som kallas för Fixan. Jag känner till hans jobbställe. Killen är en ensling. Men han kanske hjälper dig om du har hans hemliga lösenord. Och vad är det? Det kommer bli svårt. Du förstår, mitt minne behöver lite uppgradering. Du skulle också behöva lite handkräm. Nej, grabben, pengar! Du, vi kan spelet. Du ger mig lite, men mitt minne är fortfarande dimmigt. Så ger du mig lite till och vi fortsätter så tills du ger mig tillräckligt så att jag pratar. Ja, jag kan nog spelet, min vän. Du kan alltså slå vara med att jag kan spelet. Om det finns ett spel så kan jag det. Det är meningen att vi ska förhandla fram och tillbaka. Det är väl inte så skojigt att vara någon kallare. Det hemliga lösenordet. Lösenord, va? Ja visst, lösenordet. Jag lyssnar noga nu. Lösenordet är lurad. Okej, det stavas alltså L-U-R, eller det traditionella klassiska... Saknas någon? Kom till mig, jag är Fixan. Bekvämt läget i hjärtat av Säljans torg. Titta in bara. Lurad av Krumford Lorak.
vänta tills jag får tillbaka min FLM. Rimliga priser och den vänligaste affären i handelsvärlden. Vad är det du vill? Åh, Jesus. Är du fixan? Nej, jag är fröken Andromeda. Vad vill du? Jag är upptagen. Nej, men alltså lugna dig. Jag kommer in här och du är sarkastisk. Det står att det här är den vänligaste affären i handelsvärlden. Det står inte vänlig, bara vänligast i affärsvärlden. Intressant logik. Okej, är fixan. Jag hoppas att du kan hjälpa mig. Okej, jag blev nyligen av med min Omega-klass. FLM. Din FLM? Åh, det var tråkigt. Mycket tråkigt. Tråkigt att jag inte har någon. Snälla herr fixare, jag har korsat galaxen för den här delen. Jag betalar vad som helst för den. Vad som helst? Ja, förutom verkliga pengar. Jag har bara lite växel. Lustig historia. Du förstår en kille. Jag kan säkert improvisera. Göra en till dig. Men du måste göra mig en gentjänst. Självklart. Leverera en del till en av mina stamkunder. Han hänger till i Killerville. Det gamla fabriksområdet, det är ju en universumbeskyddarenhet nivå 5-brottszon. Men den här kunden är mellan oss en snäll. Ja, oh, väldigt snäll. En familjeman. Jag tror han är diakon. Nej, han är inte snäll plåtgärna. Han hänger till i Killerville. Han är en skjutglad galning. Ja, får jag min FLM om jag gör det så ja, det blir okej då. Jag kommer tillbaka och hämtar min del. Jag är inte så säker på det. Ja. Det fixan. Leverans är på väg. Strålande. Den här delen är livsviktig för mitt arbete. Jag är där och tar emot den personligen. Hypersoniskt! Jag kan se det lutande tornet vid kommers! Ja, fördärvat, som allt annat på den här planeten. Okej, gott folk. Ryktet säger att XR är i handelsvärlden och har redan blivit avlurad det mesta av sina tillgångar av en gatuskojare. Stämmer inte det, va, gatuskojare? Det är väl kontentan av det, vals. Okej, XR äventyrar sig själv och sin karriär på stjärnkommandot. Så vi måste hitta honom och sätta honom i jobb. Fort! Klart! Stråla samman här vid tidskoordinaterna. Ringo, fårskinn, clownakt, framåt! Kom igen, soldater. Ni måste ha funnit någonting. Oddsen för att hitta något på en sån här stor planet är astronomiska. Mer än astronomiska. De är... Ursäkta mig! Ja, självklart, XR. Jag menar, man kunde förmodligen leta i... XR! Snälla, kan inte bara låta mig vara i fred? Jag är bara en budkille. Jag bestrider, XR. Även om du inte vill är du en del av vårt lag. Ja, visst. Fast du kan inte få din del förrän jag har fått min... Vi tar hem honom nu! XR, vi vill hjälpa dig! Vi vill hjälpa dig! Hjälpa dig själv! Och med din hjälp kan du hjälpa oss att hjälpa dig själv med en extra hjälpande hjälp! Jag tror jag slutar nu! Kan allihopa lämna mig fri? Jag måste bara få min FLM! Vad än det nu är! Det var droppen! XR, det är för ditt eget bästa! Team Jackläger! XR, en återvändsgränd! Stig uppåt! Det här är verkligen bara en sån dag! XR, du kommer inte igenom! Uppåt! XR, nej! Kratrar, spårlöst borta. Men hörni, vilken grej han gjorde. Turbo och jag har kollat hela området. Han är borta. Ja, vi får väl söka igenom varenda mikrokubik på det här stället. Det är inte nödvändigt. Om du letar efter det bästa i robotbranschen så kan jag hjälpa dig. Jag kan inte hjälpa dig. Jag känner ingen exo som ni ursäktar mig. Mira, vill du ha den äran?
Ja, det här gör inte alls ont. Hon kommer in i mitt huvud! Sitt still nu, min hand är ren. Liten robot vill ha FLM. Jag ska ge honom en splitter nu. Du vet inte ens vad en FLM är. Än sen. Din kompis kommer ändå inte tillbaka hit. Varför inte? Det är en massa skrot här inne. Buzz, jag bara... Vänta. Va? Sänder du XR till Killerville? Västra Killerville. Den förort. Har du sänt en soldat utan förstärkning till platsen för den högsta våldsbrottsstatistiken i kvadranten? Jag måste sälja där kunderna finns. Det är en knäpp kund. Wow! XL! Okej, galningen är hej, men man brukar bli erbjuden dricks. Vad ser som en resa? I stället! Ska du göra det där hela resan? Vet inte, kanske. Ja, men välkommen till min lya. Jag hoppas du gillar den. Jag har renoverat en del sen du var här sist. Du kommer inte undan med det här. Vi har vunnit förut och vi kan vinna igen. Är det en ny lampa? Jag älskar den. Du glömmer att jag har förändrat sig förra gången. Jag är överlägsen nu när jag är roboten med någonting extra. Min FLM! Ja, men den är min nu, lillbrorsan. Det är jag som får all ära medan du, din apparat, får säga hej till min centrifugator! Det där är Stjärnkommandos G-kraftstränare. Det är en centrifugator! G-kraftstränare! Håll tyst, det är en centrifugator! En väldigt, väldigt dödlig tortyrmaskin! Som du vill! Den är fullt fungerande nu när jag har fått den sista delen som jag behövde! Som jag just gav dig. Det här är inte min lyckodag nu. Förresten, å andra sidan, om det här är den sista delen du behöver så tycker jag att du ska tänka om angående dricksen. Det kommer att bli en toppentur! Syns för dig att det är bara enkelbiljett! Vet du, alltså, jag vet att det är sunt att skratta, men du går lite till överdrift. XL använder fortfarande ett stjärnkommando-jetpack-system. Fusionsspåret kommer leda oss rakt till hans lya. Jag hoppas vi kommer i tid. Det vore ingen riktig räddning om vi kom för tidigt. Sätt igång, tryck på knappen. Jag är värdelös utan min FLM. Men kom igen! Att höra dig be om nåd är min favoritdel i det här. Jag trodde det var det jobbiga skrattet. Du stämmer. Jag kommer över det. Huvudsaken är att ditt inre kommer att slitas i bitar. Inte om vi har något att säga till om här. Vi har visst inte så mycket att säga till om som du trodde, Bass. Kraftbubblan är gjord av en aluminiserad polymer som är okrossbar och reflekterar laserstrålar. Ni har visst fått första parkett till min lillebrors förintelse. Nej! Excel! Ta det därifrån! Det är ingen idé att försöka. Excel har rätt. Jag är bara en patetisk apparat. Utan min FLM kan jag inte göra någonting. Excel, har du glömt bort jakten i handelsvärlden? Du uppvisar genialitet, skicklighet, rymdjägaranda! Du hade inte din FLM då! Det betyder ingenting. FLM:en gjorde mig till den jag var. Det gjorde den inte. Jag frågade ju rymdisar om FLM:en. De var generade över att säga vad den verkligen gjorde. Varför då? De tyckte att du lukta. FLM:en är en frisk luftmanik. Är bara du en luftrinare? Jag undrade var den här fåniga friska lantluften kom ifrån. Men sen, det är för sent för dig att rädda dig själv. Nej, det inte. Okej, det är för sent. Bass, han är redan vid Mach 2. Han slår snart i stycken. Kom igen, soldat, du måste ha någonting i bakfickan. Jag har bara några växelpengar. Vänta nu då, växelpengar som åker 3000 km i timmen. Vad håller du på med? Kör oss! Kom igen! Sluta nu!
där ser ut som stjärnkommandos G-kraftsträvare, visst? Nej, det är en centrifugator. Definitivt en centrifugator. Åh nej, glöm det! Minus är min demonstration av centrifugalkraften! Godnatt, krypet! Åh visst, jag är tuff! Och för att ha gripit en interstellär brottsling mitt i farans stund belönar vi soldat XR med den gyllene planetrekommendationen. Bra, XR! Bra jobbat, XR! Kapten, ni tycker att jag är en sämre soldat utan min FLM, eller hur? Självklart inte! Du gjorde ett bra jobb där ute och jag är stolt över dig. Luktar jag okej? Va? Ja, du luktar gott. Menar du det? Ni ser det bara så. Jag menar det. Du luktar underbart. Men ni är säker? Kan du komma tillbaka och sniffa och berätta vad ni egentligen tycker? Jag tycker du ska lämna mig i fred.